tänkte jag visa hur man kan använda våra pressar för prägling. Det här är präglingsverktyget som vi skruvar fast i pressens övre del. Och till präglingsverktyget så kommer det också med en liten hållare. Den sätter vi där och den är till för att ge lite stabilitet till en bricka. En skiva eller en skärbräda. Här har jag använt golvlaminat som är ett väldigt bra och hårt material. Och den behöver vi ju ha för att täcka över det här hålet. Lädret som jag ska prägla, det är ett vegetabiliskt skarvat läder från Tärnsjö garveri. Och vegetabiliskt skarvat läder ger absolut det bästa resultatet för prägling. Är du osäker på vad du har för läder hemma så kan du pröva och pressa eller slå med hammare på ett gem eller någonting. Då ser du om det blir ett avtryck eller inte av gemet när du slår på det. Jag har tänkt prägla med en plexiglasstämpel. De här går bra att beställa och det går att få en logga eller en text. Och jag hade också tänkt visa tre olika sätt. Jag ska börja med att doppa den här läderänden i lite vanligt vatten. Och som ni ser då så blir det en ganska stor skillnad i färg. Och beroende på vilket läder man har kan det bli en gräns här sen också när lädret torkar. Och har man ett läder som är smort så kan det bli lite flammigt när vattnet kommer in under ytbehandlingen. Jag lägger min stämpel där. Jag trycker till. Och här gäller det, ja man ska ju naturligtvis ta i, men det kan vara bra också att hålla nere en liten stund. Och när vi tar upp och tittar så ser vi en klar och tydlig prägling. En annan variant om man är orolig för att lädret ska ta färg, det är att man tar en bit hushållspapper eller kanske en disktrasa och så blöter man lädret från baksidan. Då kommer fibrerna att blötas upp, men om vi bara duttar lite så kommer det inte att gå igenom någon fukt till framsidan. Vi lägger på stämpeln och så pressar vi igen. Och där har vi prägling nummer två. Så ser den ut. Och sen tänker jag att vi kör en sista gång utan att blöta överhuvudtaget. Så då placerar vi den där. Sätter den under verktyget och trycker till. Och där hade vi den tredje sista. Så en där vi har doppat i vatten, en där vi har blött upp från baksidan och en här uppe utan att vi har blött ner överhuvudtaget. Och hur det här fungerar på ditt läder, det kan ju skilja lite grann. Det beror dels på vilken ytbehandling, om det är vegetabiliskt skarvat eller inte. Och kanske också hur torrt eller fuktigt lädret är. Om du vill prägla med en stämpel som är betydligt större än verktyget så behöver du fördela kraften. Om jag skulle prägla här och dra ner den, då skulle trycket blir tydligast på mitten och det finns också risk för att stämpeln skulle gå av när allt tryck kommer på ett ställe. Då kan det vara bra att lägga på någonting som fördelar trycket. Vi har en sån här bricka, det är 6 mm järn. Det går också bra om du har något annat hemma som är stelt och hårt och kan fördela trycket. Så jag lägger på den där och sen så pressar jag. Och där har vi en lång prägling. Det som kan skilja mellan olika stämplar, det är hur mycket som ska tryckas ner. Har du ett motiv med väldigt tunna streck så behövs det lite tryck och det går lätt att pressa.
Och har man ett motiv som är väldigt stora ytor som ska tryckas ner, då kanske det är bäst att blöta lädret först så att man säkert får sitt tryck att gå igenom. Här är provet nu när det nästan har torkat, och just på det här lädret så ser det inte ut att bli någon större skillnad där lädret har doppats i vatten och där vi har kört utan att doppa framsidan. På det som har doppat i vatten så ser vi att det blir lite mer färg i själva präglingen. Och det här kan som sagt skilja sig väldigt mycket mellan olika lädersorter. Så funkar i alla fall våran press till prägling. Och vill du beställa plexiglasstämplar så går det bra att höra av sig till oss. Det går att beställa direkt via hemsidan, och tycker du att det är besvärligt så är du välkommen att höra av dig.